Teknikföretagen presenterar idag konjunkturbarometern för årets sista kvartal, det fjärde. Som vi har sett under året så har det varit trögt, vi har inte haft något lyft i konjunkturen och om vi tittar på det aktuella konjunkturläget så kan vi säga att året är oförändrat. Det är fortfarande bara par tredje företag som kör för fullt. Och det är i rena lågkonjunktursiffror. Vi har också rapporter som visar att det är ett fortsatt mycket begränsat behov av arbetskraft. Men det är positivt när det gäller ordertillväxten. Vi har en betydligt kraftigare ökning av orderingången nu under fjärde kvartalet. Det är nästan Fyra av tio företag som säger att de ökar exportorderna och det är nästan lika kraftig uppgång på hemmamarknaden. Som tidigare så leds ju det här utav bil och transportmedelsindustrin men nu har vi också flera andra sektorer där vi har ökningar. När det gäller leverantörerna så har vi en betydligt svagare utveckling även under fjärde kvartalet. Här är det bara två av tio som säger att de ökar och det är faktiskt ungefär lika många som säger att det fortfarande minskar. Så att leverantörerna hänger inte riktigt med i den här förbättrade situationen på ordersidan. Så sammanfattningsvis så har året varit svagt, det, det slutar svagt, men när det gäller orderingången så är det betydligt bättre och det ger ju viss förhoppning om att 2015 ändå ska bli bättre. Om hur det ser ut i övrigt i barometern för sista kvartalet det kan ni gå in och titta på www.teknikföretagen.se